Idag har jag en så sjukt exciting video på G här. Det är nämligen så att jag, lilla Lisette, har blivit utvald att vara ambassadör för appen It's My Style. Så för er som inte känner till den här appen, vilket ni borde göra, så tänker jag berätta vad It's My Style är för någonting. It's My Style är alltså ett socialt nätverk, alltså precis som Instagram, Facebook, Twitter. Men det här nätverket är till för oss unga tjejer. Och det absolut coolaste med den här appen är ju att den faktiskt är skapad av två svenska tjejer som heter Josefin och Felicia. Alltså ursäkta min excitement, men alltså jag älskar tjejer som tar för sig bland alla kostymnissar som redan syns överallt. Så, vi går helt enkelt in i appen. Så det man främst gör i den här appen är att man sätter ihop outfits med hjälp av collage. Till exempel här är då min profil. Och då får ni jättegärna följa den. Lisette Ridefors heter jag där. Och jag tänkte bara visa lite snabbt hur man gör de här olika collagen. Då trycker man på plusset här i mitten längst ner. Och sen går man in på den här galgen. Så får man upp olika kategorier. Så väljer jag till exempel att gå in på jeans. Så kan man också välja att filtrera. Men nu kommer det upp alla möjliga färger på jeansen här. Men jag vill bara ha vita jeans. Så då går jag in här på color och väljer då white. Sen kan man också sortera om man vill ha ett alltså speciellt märke på jeansen. Men för mig spelar det ingen roll vilket märke. Så trycker jag bara på done. Och då får vi upp här istället då bara vita jeans. Ska vi se, ska vi välja några snygga. De här med lite hål i. Då kan man antingen välja att trycka på det här hjärtat till höger. Och då sparar man de här jeansen och så hamnar de i ens heartlist. Och där samlas alla plagg som man gillar. Men nu vill jag använda de här jeansen till min outfit som jag ska göra nu. Så då trycker jag på outfit. Och då kommer de upp här i bilden. Och då kan jag välja att göra antingen större, förstora eller förminska och vrida och vända exakt hur jag vill ha jeansen helt enkelt på den här bilden. Ja, sen är det bara att fortsätta lägga till alltså fler grejer. Man kan även lägga till text. Sådär till exempel. Sen när man är färdig med collaget så är det bara att publicera. Man kan ju även lägga till sina egna bilder här faktiskt. Och då går man in på den här galgen. Och trycker istället på klosset här uppe. Och här har jag då kategoriserat lite olika. Jag har min heartlist här, alltså de plaggen som jag har likat och sparat där. Sen har jag lagt till en kategori med beauty. Där har jag lite olika sminkbilder. Jag har en mapp här med quotes. Och så har jag en mapp med selfies. Så att man kan ju lägga upp vad man vill för bilder. För jag har ju till exempel lagt upp bilder på mig själv, på mitt smink, på lite bilder från lägenheten. Så att man får ju lägga upp precis vad man vill. Och jag älskar den här appen. Jag har fått så mycket inspiration till vad jag kan matcha. Alltså jag kan sitta i timmar och bara bläddra. Till exempel den här outfiten hade jag ju inte i mitt huvud nu. Med den här med vita byxor och grå kofta och grå väska och svarta skor. Alltså jag hade ju inte egentligen det i huvudet. Men när man sitter och bläddrar bara helt plötsligt så bara finns en outfit där som man inte ens hade kunnat tänka sig. Så att det här hjälper mig verkligen att hitta snygga outfits helt enkelt. Och det bästa är ju då att man också kan få inspiration av andra. Och för att få det så följer jag ju såklart andra användare här. Och för att se deras bilder så trycker jag på huset här längst ner till vänster. Och då får jag upp en feed här med bilder från de användarna som jag följer. Och här uppe kan man även trycka på trending. För att se vad som trendar i appen. Vilka bilder som har fått mycket likes och kommentarer och så vidare. Om man sen trycker på förstoringsglaset här längst ner. Och då får man fram en topplista här. Över topp 100 stylistas, alltså topp 100 av de användare som har den här appen. Där är jag på plats nummer 8. Sen kan man trycka på tags och då får man upp
ja, de tagsen som är mest populära inom den här appen. Jämfört med andra modeappar så handlar ju It's My Style mer om att skapa sin egna personliga stil. Alltså vara kreativ och kunna uttrycka sig. Det är ju inte det här liksom att hur man bör klä sig, utan det är ju du själv som väljer vad du vill använda för plagg i dina outfits. Och det jag också tycker är så himla fint med den här appen är att det inte är liksom det här på Instagram att man ska living the dream life, att man ska ha de här kläderna och... Du behöver ju inte äga de här kläderna egentligen, utan det kanske bara är kläder som du skulle vilja ha på dig. Då kan man ju uttrycka sin stil precis efter den man är och inte efter de pengarna man har. För man kanske inte har råd att ha de här kläderna som man skulle vilja bära, men då kan man ändå uttrycka sin stil genom att göra de här collagen i den här appen. Och det som jag också tycker är så fint är alltså stämningen som finns i det här communityt. Alltså det är liksom ett litet girl power community. För det är två tjejer som har gjort den här appen och det är en massa tjejer som hänger i det här communityt och det är väldigt god ton vad jag har märkt mot alla. Jag har aldrig sett en enda liksom elak kommentar någonstans, utan alla kommentarer jag har sett är väldigt peppande och gulliga. Så det är jättefint det här med att det inte bara är en app som handlar om kläder, utan det handlar ändå om ganska mycket mer. För man kan ju kommunicera med varandra, man gillar varandras bilder, man kan kommentera. Så det är ju ett community, det är ju inte bara en app för och skapa outfits, utan man kan även prata med varandra, och det tycker jag att de på It's My Style gjort bra. Det är en väldigt glad ton där, det är inga haters, utan alla är verkligen jättefina mot varandra. Och speciellt det är då också att man får uttrycka sin egen stil beroende på vad man har för personlig stil och inte efter hur mycket pengar man har. Och den här appen finns för iPhone och iPad, och det ska komma på Android också, det är någonting de jobbar på. Och vad är det då som menas med att jag har blivit ambassadör för den här appen? Alltså det betyder att jag kommer lyfta fram olika trender eller frågor som jag får i appen. Och ibland kommer även jag kunna ha giveaways som It's My Style kommer stå för. Så det känns jättekul att vara ett litet ansikte utåt för appen. Jag hoppas att ni nu laddar ner den, för att ni kommer inte bli besvikna. Det är helt sjukt kul att göra såna här outfits och kolla på andras inspirationsbilder och inspirera varandra helt enkelt. Det var i alla fall allt jag hade att säga och berätta och visa er den här gången. Så taggad! Det känns jättekul det här. Spännande att se hur det kommer utveckla sig. Men som sagt, vi syns snart igen, och så länge får ni ha det så bra. Hejdå!